Alla de som inte står i dina fiender, hur agerar med? Ja. Söka. Lycka till. Lycka till. Aha. Det är sent tycker jag. Det är lugnt. Det har inte hänt något matcherna. Nej. Hallå. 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 Okej. Okej. Prioritet då. Has då. Ja. Dra. Det är bara vid första ölse de kräva. Ja. Fan vad gött. Bra. All the nuts på handen, fattar du? Ja, det är bra. Ja, det är fint. Han tar det. Ja. Sätter du nyss? Fick spänn? Kör! Fem! Då flyttar jag. Jag var faktiskt tre år. Tack Jocke, tacksam. Nu är jag lite god. Resolve kick off table results. Och sen sista punkten är bounce, catch or touch back the ball. Just nu så ligger bollen. Nej, precis. Menar jag. Battlefield. Fan, så du kan lägga den långt fram sen alltså. Den är rätt nära. Han sparkade ut bollen. Trots att han har kick. Fan, det var ju... Bostads 4. Riksa med Bostads. Kör. Jag tycker mina gadgets är bättre än mina gadgets. Jaha, vad är bättre på vilket sätt? En i tuner och en och 2000 attack. Jag tänker så. Dina gadgets måste ju dö. Ja. GB är också så att du får guard med. Mer av TT och sånt. Jag har typ ingenting här. Kan du byta bakgrund så att du har en blåare mycket fetare? Jag har en blå bakgrund. Startsidan, ska du scrolla den lite så bara kan få A-fetare på bakgrunden. Längst ner vet jag det är någonstans i alla fall. Så är en A-spe. Han bara tror att jag kör lite GV. Vad fanns det för en nyssajt? Vad fan är det här då? Han letar efter det. Det kan du inte göra. Ofta du har designat att close forest egentligen. Nej, jag tar han också. Du tar han eller? Ja, jag tar han. Du kan inte ta något annat än det där. Jag lever då, vänta. Jag har inget där. Nej, det har du inget. Det här var extra. Ja, just det. Ska vi se. Du kan inte se det. Och så den där. Det är ju mitt sign. Nej. Hej Joppe! Ja. Som har typ en annan deckbox med 50 kort i och letat ett side-deck som inte är close for us. Är det okej? Vi går ut ett. Vet du när Henrik gick? Vad fan är det? Du får inte side-deck. Du får fan lägga in dem innan. Det är inte strykt close for us.
Nej, men det är två munkar. Jag ska ringa honom, men ingen vän är ju fan av kompisarna. Jag ska ringa vän och ringa innan han kommer hem. Bara så jag vet inte. Det är inte 15 i Sverige, du måste ju bygga hela Sverige. Okej, jag proxar då. Han tar upp den här deckboxen. Ja, okej. Jag lägger tillbaka. Och bygger ett side nu. Fucka. Det är bra, Jack. Bygger ett side. Okej, du får link. Så löjligt. Hur du kuperar upp min pot av Avarice till mig. Du är så jävla snäll. Jag har en liten match på det. Ja, det får faktiskt vara det. Jag känner det. Det är ju kamera och allt. Ja. Det är ingen spänning annars. Ja, så jag... Alltså... Vad är det jag behöver? Jag vet inte. Vad löjligt. Bara två tänker såhär. Ja, jag ska ta fram till sista. Ja, men så kan du göra. Så är det regnbågen. Det är inte värt att göra på Brian Act. Nej. Det är dåligt. Fan, Niklas Gatcha då? Targeting. Ja, du förlorar igen. Det är inte loss, tänker du. Nej, men jag tar inte utan igen. Vi kör allting så. Matten taget fortfarande. Ja, det är det. Det var för smart. Fan. Jag säger. Yes, vi klarar det. Ja, det tar du den hemma. Vad löjligt. Ja, det var väl ätt. Ja, det skulle vara. Grus, vad du kom det. Vad löjligt, vad löjligt. Kan jag dra båda tänker så kan jag göra det. Som jag kort jag har nu. Helt bra. Special summer. Fairy till det. Nu börjar jag här. Normal summer. Jag beskriver lite för att låna. Ja. Alltså ni ska ta av det mussar ifall sommar. Det är inte sommar. Det är just, men vad det är rätt plats. Så vad fan är det? För helvete, du visar mitt på sidan. Ja, titta, han har ingen sida. Ja, just det, ni vet jag vad som svarar. Nej, nej, nej. Jag vill gärna ha kväll. Ja, vilka ställen vill du rumma på? Alla tre hade jag tänkt. Alla tre och sånt. Kärleks. Oj. Så är det jättemycket att tänka. Ja, på biffen. 3000. Det är helt galet. Släng din data på golvet. Röget till. Gors. Okänt, okänt. Solif. 3650 till mig, 1650 till dig. För fan! Jag har inte fan gett sig. Alltså jag måste få Greffer Gars okänd. Nej, jag ska stoppa. Stoppa han också. Det är fan. Vilket. Effekt. Fast det håller det är rätt farligt. Ja, sen när gubbar blir fint. Ja, men det kan ju röra sig. Please. Ja, please. Krim. Ja, en alltså, mitt torg är det, ingen fungerar, fan funkar. Ja, nej, två. Jag tror att det är normalt som var den. Då släpper jag på lagret och tänker då. Wait, ah, bounce! Ja, nu var det inte sånt. Jag är det jävla sånt. Det är förväntat. Det var det. Mycket. Ja, men Rarcoat. Har du några flotter? Ja, jag har en del floaters. Alla är kort i leken i floaters. Nej, jag sitter. Sign!
Vi tar Warward, ska jag säga Striker sen. Fan vad du är. Minner du? Inte den naturen, tror jag. Skönt. Kunde ska passa. Åh, sådan tribut! Sådan horse? I have four turns. Från tre i den här staden. Fan vad du... Nej men bra, då vill jag fan. Okej, det får jag snart nu. Vadå? Under one. Kan du köpa droppen? Det är droppen. Är du så cool? Kom hit till mig. Hej, vi pumpar lite. Varsäk. Dropp. Ja, 350. Kör. Säkert. Norr. Ja, man kan glömma. Jag går till. Det är fan va? Det är fan va? Vad då? Hi. Fortsättningar sen. Det var ju bra. Det är så mina tre. Det var ju bra. MST och Kinder. Den har nog befäl på den. Det är tråkigt. Min tur då? Ja. Då var det grej. Fan. Vi spelar lika dåliga lekar. Ja, typ.